Det är strax dags alltså för Eurofinans Invitational i Kungsbacka, säsongsavslutning. Jag pratar med Baharak Soleimanis. Barre, hur mår du? Jag mår bra, tack. Jag mår bra, tack. Hur mår du? Jo, det är bara fint här. Vad gör du för någonting? Jag sitter faktiskt på Viaplays kontor. Jag sänder från Masters i Madrid idag och imorgon. Så jag har ett litet lunchbreak och klockan är liksom, ja, den är väl 4. Så det är en sen lunch. Hur känns det att kommentera padel? Är det något du gillar? Ja, jag tycker det är jätteroligt. Nu var det ett tag sedan, så det är klart att man är inte så jättevarm i kläderna. Så, man får göra så gott man kan. Det är kul att titta, så att, får man försöka göra så gott man kan helt enkelt. Det är ju bra spelare som spelar. Du är ju så himla rutinerad, men när du kommenterar och tittar på det, är det någonting som du plockar upp och som du lär dig av det du tittar på? Ja, men absolut, det är det. Det är mycket man lär sig. Man tittar på positionering och valavslag och så vidare och så vidare. Så att ja, man får med sig mycket genom att sitta och verkligen. För när du sitter och tittar så här, när du kommenterar, då studerar du på ett annat sätt. Medan kollar man hemma i soffan, då kanske det blir lite mer att man bara tittar. Bara lite, hur ska jag förklara? Lite allmänt liksom. Just det, just det. Hur är formen annars så här när vi närmar oss den sista tävlingshelgen för året? Ja, man får väl ändå erkänna att man är rätt sliten. Men jag är väldigt taggad. Det ska bli kul, och nu vet man ändå att det är det sista man ska göra. Så att det är bara att gå in och tuta och köra. Och det ska bli kul att återförenas med Claudia Fernandez igen. Alltså, riktig stjärna. Ja, kul att spela med henne. Jag trivs väldigt bra på banan med henne. Hon verkar vara både härlig både på och utanför banan. Ja. Vad är det för en karaktär? Ja, hon kan inte så mycket svenska, men hon är en väldigt gullig och god tjej liksom, som får en att känna sig trygg på banan. Alltså så. Man vet ju att hon väljer ju rätt slag hela tiden och hon bygger upp det fint för en. Och, jag bara trivs. Det är bara en bra kemi på banan. Så. Mm. Och det är sällan man känner det efter bara så en tävling liksom. Man men ser det och vi klickade bra alltså, och jag kände glädjen när jag spelade med henne. Man ser ju det för alla er svenska tjejer som spelar med de spanska lite högre rankade spelarna, att man kan ta en stund innan man kommer in i det och man får ju slita ganska hårt, eller hur? Ja, nej, men så är det absolut. Trivs du med det att få kanske ibland 80% till och med mer av bollarna mot dig? Om man får säga så här, jag är rätt van vid det senaste året på grund av att jag har varit skadad, så försökte de ju nöta ner mig på det sättet. Vilka svin. Innan var jag ju inte alls van vid det, om jag får säga så, men nu jag har ju vant mig helt enkelt. Ja, men det är bra, men det känns ju också ganska ofta, även om man kan tänka hur orkar hon, så, för du sliter ju som ingen annan, och att det är nästan att det passar dig att få spela mycket. Ja, nej, men jag gillar ju det. Absolut. Jag älskar att spela paddel och jag gillar att kriga för laget. Det gör jag verkligen. Så att, då ger jag allt. Är jag där ute, då ger jag allt. Vi hade ju Hamlin och Rufo som vann senaste tävlingen. Och det är också första matchen då, 2:30 på lördag, som är första matchen in i tävlingen för er. Hur känns det att möta Matilda och Leonora Rufo? Ja, men tuffast tänkbara lottning skulle jag vilja säga. Men samtidigt jäkligt kul, för vi mötte dem 2 gånger i senaste Eurofinansen. Så nu blir det ju en tredje fight. Så tredje gången gilt då. Mm. Så att vi mötte dem, som sagt, 2 gånger. Och gruppen först och sen... 2-3 sättare båda gångerna. Mm. Så att jag tänker att den här gången, då jäklar, är det min och Claudias tur. Du kanske inte vill avslöja någonting, men hur tänker ni? Har ni snackat ihop i någonting om hur ni ska göra just den här matchen? Nej, det är svårt att snacka ihop sig med någon som inte kan engelska och jag som inte kan spanska. Så man får ta det lite på uppstuds. Men ja, det känns som att planen ska vara rätt klar. Den var ju hyfsat klar sist också. Sen var det bara att sätta den i verk också. Så är det. Jag vet inte om jag har kunnat träna tillräckligt med kondition och försökt med något intervallpass. Så jag tyckte, det var väl mer att jag tog slut sist. Men och så är det ju liksom. Så är det. Den här gången, nu vet man att det är det sista, så det var in och i allt. Ja, gud. Det ska bli väldigt spännande att kommentera och titta på det här på Padel Television nu i helgen, som då blir den sista. Är det någonting, hur utvecklar man det, brukar jag fråga er, just det här kommunikationsmöjligheterna. Hur utvecklar ni det när ni kommunicerar på plan? Är det paddelska som gäller?
Ja, nej men det är, jag håller mig till tre faser och det är tight, back och medio. Det är Okej. ju det. Och du, Så att ja. ja, Det funkar. det funkar jättebra. Ja, vad Och så roligt. försöker man, så sitter man bara på bänken, alltså i och med att man trivs så bra ihop och liksom så sitter man egentligen bara på bänken och skrattar. Så var det sist i alla fall, så det var ju superkul och ja, Ja, jätte. Det ska ser bli fram emot det. väldigt spännande att se er igen och också se om ni har någon möjlighet att utveckla någonting ytterligare efter då en tävling i ryggen. Så vi ser fram emot lördagen, Ja, Barre. det är jag med. Jag antar att du ser väldigt mycket fram emot det här. Ja, det är klart. Ja, det är bra det. Men då ses vi på lördag och så ska jag lycka till så här i förväg så får vi se hur det går. Ja, tack så mycket. Ha det så gott. Ja, detsamma. Hej, hej. Ja, vi ses. Hej, hej.